shift things. But det, det är inte upp till användning. Och triple DPS. Där har vi. 7 dance. Vad svårt. Kolla här, jag har något som inte ni gör. Jag kan visa dig vart man får den. Bra. När man... till... 7000 guld! Wow, wow, wow. Jag har inga minor grepp. Jag har bindat Shadow of Death, för nu ska vi fan dö. Men dödade vi Paladin eller? Oj, hur fan kom jag ut ur ställt? Eller dödade vi Hunten? Jag är stunnan. Ja, andra Terrans är det. Jag andra Terrans också. Han bubblade nu också. Han trankar. Jag tänker döda druiden. Fan, du fick det! Han lämnade. Jag tänker knockbacka.